Hej och välkomna till Böcker och Bärs. Idag så ska jag göra en pest eller kolera quiz bok edition. Jag hittade den här videon på Peruse Project som i sin tur då hade hittat det här quizet på BuzzFeed. Så att jag länkar de här alla grejerna i beskrivningen. Men innan jag får svettas loss i pest eller kolera så ska jag såklart testa veckans öl. Och det är faktiskt en öl i en stil som jag inte har druckit på kanalen. Just för att det liksom inte riktigt är min favorit. Det är en veteöl. Och den heter Wheat Seems to be the Officer Problem. Och är en collab mellan Stigbergets och All In Brewing. Det här är en så kallad Hopfenweizen. Som är då liksom en veteöl med lite mer humle. Och jag som gillar IPA tänkte att detta, ja, men det kanske är en veteöl som ändå kan passa mig. Och för att det är Stigbergets delvis då som har gjort den här ölen så gjorde det att jag liksom vågade mig på en ölstil som på pappret kanske inte är 100% min smak. Den kostar 43,90 på systemet och ligger på 6%. Alltså den är ju otroligt grumlig. Min upplevelse av veteöl är ofta att den är klar. Men det här ser verkligen ut som en superjuicig IPA. Alltså liksom solgul, liksom skinande och jättemycket så här gräddigt skum. Och faktum är att den också väldigt mycket luktar som en IPA. Alltså det är mycket citrustoner, det är tropisk frukt. Och det är inte alls den här liksom klassiska jästtonen som ju finns i veteöl. Den luktar inte alls så sött. Det finns inte heller liksom en maltighet i doften i alla fall som ju också finns i liksom klassisk veteöl. Men det här, jag har aldrig testat just Hopfenweisse. Så att det kanske är liksom den här hybriden mellan IPA och liksom klassisk veteöl. Men vi ser vad den smakar. Smakmässigt så är det faktiskt ändå mest en veteöl. Det är verkligen den här klassiska jästsmaken som är lite bondgårdig och liksom lite lantlig men också ganska söt. Just nu är den väldigt dominerande och sen så ligger det lite liksom sån tropisk fruktighet och juicighet liksom i bakgrunden. Ganska mycket citrus. Spontan känsla är så här ganska kul men halvgott. Men jag tror att det beror på att liksom veteölsstilen inte är min grej. Men hittills stabil. 3 av 5. Då kör vi igång med pest eller kolera book edition. Vi har 12 frågor framför oss och första frågan är: skulle du hellre ha en vän som tappar bort dina böcker eller en vän som viker hundöron i dina böcker? Den här är ändå ganska enkel. Det är ju mycket hellre hundöron än borttappade. Det är väl också kanske att jag tar ansvar då för den andra. Alltså jag är ändå av den åsikten att om en vän tappar bort en bok, då köper ju henne en ny bok. Men jag känner att jag vill liksom inte vara så positiv till att vi ska konsumera ännu mer och påverka min kanske då slarviga väns ekonomi. Så att vika hundöron är för mig inte superjobbigt, även fast jag aldrig skulle komma på tanken att göra det i mina egna böcker. Fråga nummer 2. Skulle du hellre älska en bok som alla andra hatar eller hata en bok som alla andra älskar? Ja, det här är supersvårt alltså, för att oavsett så kan känslan i mig vara så här: men jag har inte fattat. Vilket jag är rädd för ibland när jag läser liksom svåra böcker. Men jag tänker att spontant så gillar jag ju lite att hata böcker. Och det får mig också att känna mig lite speciell. Det är ju kanske liksom ett vidrigt beteende hos mig. Men om jag ska vara ärlig så tror jag liksom att jag hellre hatar en bok
som alla andra älskar än tvärtom. Fråga nummer 3. Skulle du hellre vara fast utan en bok på ett tåg eller på ett flyg? Och den här är ändå simpel skulle jag vilja säga. Alltså jag är ju hellre fast på ett tåg utan bok. För där finns det ändå, jag kan titta ut genom fönstret, jag kan gå till restaurangvagnen och ta en god öl. Alltså det finns ju mer att titta på än i ett flygplan. Det blir otroligt liksom klaustrofobiskt på ett annat sätt. Och då behöver man en bok att dyka in i. Sen så är det klart att det finns liksom olika TV-apparater och sånt på flygplan. Men det utbudet är ofta ganska tråkigt. Jag väljer helt klart tåget. Fråga nummer 4. Skulle du hellre ha middag med din favoritkaraktär eller med din favoritförfattare? Alltså de karaktärerna som jag tycker är bra karaktärer växlar jag ju mellan vad jag tycker om dem. Jag kanske hatar dem ena stunden och älskar dem andra stunden. Så att det vore ganska tråkiga middagar tror jag. Intressanta men kanske inte njutfulla på det sättet. Men det vore ju en dröm att få äta middag med J.K. Rowling eller liksom Hanya Yanagihara. Det hade ju varit otroligt. Jag vill ju liksom hellre äta middag med J.K. Rowling än med Harry Potter. Harry Potter är ju ganska tråkig ibland. Jag föreställer mig att J.K. Rowling är roligare i alla fall. Fråga nummer 5. Skulle du hellre dejta en karaktär som du har en crush på eller en av dina gamla liksom riktiga crushar, eller vad man säger? Svårt. Jag skulle ju inte vilja dejta någon som jag haft en crush på i livet. Det känns ju otroligt tråkigt. Å andra sidan har jag inte någon crush på speciellt många karaktärer. Alltså jag hade ju en crush på Hermione när jag var typ 12. Så att om jag vore 12 och hade en crush, alltså få dejta Hermione då. Det hade ju varit häftigt. Härligare än liksom Lisa som jag var ihop med 2 år tidigare. Spontant. Fråga nummer 6. Vill du hellre att din favoritbok blir till film eller att din favoritfilm blir till en bok? Och jag skulle ju, alltså man får också tänka tv-serie tänker jag. Alltså jag skulle älska om Ett litet liv blev en tv-serie. Jag tror att den hade gjort sig otroligt bra som tv-serie. Alltså jag ser inte filmer och tv-serier på det sättet att jag skulle vilja liksom läsa om dem. Så jag tänker aldrig så. Så jag tror kanske att det är för att jag är så liksom invand i att tänka att bok ofta blir film, så tror jag att jag gärna vill det. Och för att jag liksom hittade direkt ett exempel som hade blivit grymt. Alltså nu har vi ju nått halvvägs då, och spontant så var det liksom inte pest eller kolera på det sättet som jag mindes det när jag såg den här Peruse Project-klippet för ett halvår sedan, eller vad det var. Men det är väl någon slags, jag vet inte vad man kallar det på svenska. Skulle du hellre? Ja, det är ju några pest eller kolera frågor, så att det får vi fortsatt heta det, även om det liksom inte riktigt stämmer. Nu ska vi se om smaken veteöl och IPA har gift sig något bättre. Ja, nu är ju den här liksom veteölssmaken otroligt mycket svagare. Och det har blivit väldigt mycket citrussmak. Alltså den här liksom IPA-känslan är verkligen närvarande nu. Även om nu kanske man liksom också känner IPA-smaken. Och då är den ganska tunn. Det är egentligen bara citrus och sen så dör smaken väldigt snabbt. Kvar ligger en liten beska, men den är inte alls så liksom kraftfull som veteölsmaken var då innan. Alltså trevlig, men också lite konstig, men också kul. Så att den, ja, jag är lite kluven till den här. Och det är väl därför den blir så här ett medelbetyg, vilket betyder det var kul att testa, men liksom inte så mycket mer. Ja, men det blir en 3 av 5. Även i halvtid då.
Fråga nummer 7. Skulle du hellre läsa en bok med en irriterande cliffhanger eller en bok där din favoritkaraktär dör? Och här skulle jag egentligen vilja säga att jag behöver mer info. Jag vill ju inte läsa en bok som avslutas med en cliffhanger där det inte kommer bok nummer 2. Men när jag tänker efter så kanske oavsett om det kommer en bok 2 eller inte så gillar jag ju mer när jag verkligen känner massa saker, typ när min favoritkaraktär dör. Alltså det är ju otroligt starkt. Det blir ju en väldigt bra läsupplevelse. Alltså jag bryr mig inte så mycket om mina karaktärer på det sättet. Att jag liksom vill att de ska fortsätta leva. Eller jag vill ju det, fast jag vill också inte det. För att jag vet att det blir en otroligt stark läsupplevelse om det går dåligt för de här karaktärerna. Som jag ju också gillar. Alltså det blir någon slags metakänsla av att jag liksom reflekterar över vad jag själv kommer att bli liksom emotionellt berörd av, typ. Lång harang, men jag föredrar nog att min favoritkaraktär dör. Fråga nummer 8. Skulle du hellre förlora möjligheten att läsa nya böcker eller möjligheten att läsa om böcker? Alltså, den här är klurig alltså. För att jag är ju en sucker för att hela tiden läsa nya böcker. Alltså jag läser ju i princip aldrig om böcker. Men tanken på att jag aldrig får läsa Harry Potter igen. Eller att jag aldrig får läsa Ett litet liv igen. Den är nästan starkare alltså. Jag tror det. Att den faktiskt, den känslan ändå är rejält mycket starkare än liksom suget på att hela tiden läsa nya böcker. Så jag tror att jag väljer att jag hellre skulle förlora möjligheten att läsa nya böcker. Fråga nummer 9. Skulle du hellre bo i en bokaffär eller i ett bibliotek? Och här är det för mig helt solklart. Jag skulle givetvis helst vilja bo i ett bibliotek. Ett, jag kan läsa hur mycket böcker som helst. Två, de är redan omlånade så jag behöver liksom inte vara rädd om dem för att de ska säljas som nya. Tre, det finns i regel mer mysiga hörnor att läsa på. Bokaffärer är ofta ganska liksom skramliga och liksom inte alls lika mysiga i regel i alla fall. Fråga nummer 10. Skulle du hellre tappa bort vad du är i en bok eller få liksom paper cut varje gång du läser? Och även om jag tycker att det är otroligt störande att liksom tappa bort vad jag är i en bok, så har man ändå liksom någon form av känsla vart man är. Så om man läser om 3 sidor, helt okej. Men om jag liksom skulle få papercut varje gång jag läste en bok, alltså då skulle jag liksom gå runt till ett röd, för att jag ju läser hela tiden små korta liksom sjok. Så då skulle jag liksom vara helt kladdig om händerna. Det skulle ju inte gå. Så att superenkelt svar. Jag får tappa bort vart jag är någonstans. Fråga nummer 11. Skulle du hellre läsa böcker med en jätteliten text eller alltid behöva läsa i mörkret? Och alltså jag förstår inte hur detta kan vara en fråga. Alltså att läsa böcker i mörkret är ju svinajobbigt. Alltså då går det ju typ inte. Eller det är liksom, det blir ju skit jobbigt för ögonen. Att läsa en bok med liten text är ju bara jobbigt rent liksom psykologiskt. Och det tänker jag att man vänjer sig vid. Så givetvis så skulle jag hellre läsa böcker med liten text. Sista frågan är, läser du hellre framför en brasa eller på stranden? Och jag läser nog hellre framför en brasa. Även om jag liksom gillar värme och hatar kyla väldigt mycket. Så att jag gillar ju liksom inte när det är kallt utomhus. Men även om vädret då är piss utanför så har jag ju min lilla varma brasa. Det känns betydligt mer tilltalande än sandig bok och sandig kropp. Vilket är, jag tycker det är otroligt obehagligt. Helt klart brasa. Det var alltså Pest eller Kolera Book Edition, som jag då lite konstigt har valt att kalla den. Ni får hemskt gärna svara på någon av de här frågorna i kommentarerna. Det hade varit svinakul att se vad ni tycker och hur ni känner inför dessa dilemman. Nu kör vi slutbetyg på veckans öl.
Men nu är det lite bättre balans igen liksom mellan IPA och veteöls smak. Men fortfarande är det otroligt mycket citrus, vilket gör att det liksom det tar över lite och blir liksom men lite så jobbigt i halsen. Men det är fortfarande en ganska spännande öl, så det är väl, ja, halvgod, kul, inte jättebalanserad ändå. Ja, men det blir nog ändå liksom en stabil 3 bärs av 5 möjliga till Wheat Seems to be the Officer Problem av Stigbergets och All In Brewing. Och det var allt för veckans klipp. Tack så jättemycket för att du har tittat. Prenumerera supergärna på kanalen om du inte redan gör det. Så hoppas jag att vi ses nästa vecka igen. Skål!